där jag berättar vad det är jag tycker om. Det finns många raggare och jag är en av dem. För jag tycker raggare, de har en egen stil. Därför har jag köpt en riktig gammal raggarbil. Skorna ska vara spetsiga och håret upp med fett. Du står inte och joggar! Vad håller ni på med i min skog? Det är mitt kvarter! Vad fan håller ni på med? Vad fan är du? Och du din jävla overall och du din jävla mage! Vem tror du att du knuffar dig på? Det är morsan! Vad fan är jävla fisk? Jävla slickhubbe! Vad fan säger du? Vad fan jag väger dig? Åker du hit igen? Vad du kom hit då? Jävla jävel! Fan! I helvete! Så jävligt stilla! Håll köpten i jävla skinhead! Du ska för fan inte säga någonting! Vad fan gör du din jävla skethull? Kom då! Kom då! Vad sysslar du med? Fråga bögen är fan jävla stål! Helvete! Nej! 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 Jag ska kunna ge mig en raskare! Kolla vilken neger!